Hej och välkomna till Swedish Quality som spelar på Hi, vem säger på EU? Yeah! Nu är det Defran igen och det ska vi fira här. Här är det finns secreten. Någonstans. Jag kom bort vart det var. Här nere i hålet. Här var det. Här. Seems you like secrets. Maybe you could find one I lost. Puzzle part 4. Find egg under a tree in the woods. Mamma. Okej, okay, I do it. Det var ett ägg. Det hade jag helt glömt bort. Jag tror det var någon huvud eller något. Det kanske är ett huvud som är format som ett ägg. Det är det. Jag lovar att det är så. Det ska vi titta sen någon gång. Varför det är roligt. Det känns bra att ha Swedish Quality-loggan här på handen. Jag ska titta sen på videon. Vilket jag fortfarande inte har gjort för jag har spelat in alla videos. Samtidigt alla Defran-videos och de två... vad heter de? Faction-videosarna. Har jag spelat in samtidigt. En av Faction-videosarna har inte kommit upp än. Så att jag vet inte riktigt hur det ser ut. Jag tror jag ser ut med loggan. Jag vill att det ska se bra ut. Alltså det regnar så otroligt mycket. Jag är sjuk. Fan, ska jag kunna köra min helikopter? Nu är jag ledsen. Jag vill kunna köra min helikopter där ute. Men det får jag inte. Jag vill ha fler prenumeranter, men det får jag inte heller. Nej. Men det var sant. Ganska sant. Eller jag får väl fler prenumeranter, men ja, skitsamma. Det där sa jag bara för att det var lite roligt att säga. Inte för att jag menar, fast jag menar, men ja, ni förstår säkert vad jag menar. Om ni förstår det. Så, hälsa. Strafe back, strafe right, strafe left, okej. Okay. Strafe right. Sådär. Oj, oh, jävlar. Fy fan, vad rädd jag vart. Oj, jag är så feg. Nu känns jag ska trycka sönder tangentbordet. Förlåt om ni hör att det låter från mitt tangentbord, men det börjar som är lite... Lite CP på tangentbordet just nu. Precis. What the heck? Nej, oh, jävlar. Åh! Det hände inget. Oj. Nej! Nej, vad dålig är! Nej. Alltså, det här är sjukt. Nu. Jag tror jag är för att jag är stressad nu. Var det lugnt? Oh, jag kom över. Fast, nu. Nu vart vi DNF igen. Vad är det för problemet? 2 av 5 så får man DNF. Det är hemskt. Nu gick vi in i den här. Det. Nej, det är inte okej. Okay. Det spärrar in den här ute. Oh, I don't like this shit. Ja. Oh. Men. Jag vill gärna att ni gillar videon. Om ni gillat videon. Prenumerera, kommentera. Ja, jag vet att det finns lite brus i bakgrunden. Jag ska försöka fixa det. Jag ska köpa ny mic och sånt skit. Jag har försökt jättemycket, men jag måste hitta någonting bra. Något riktigt bra. Men när jag hittar det så kommer jag
användaren. Men ja, jag hoppas ni gillat videon. Så syns vi i nästa video. Hej då!